När jag började min officersutbildning i slutet av 40-talet, då skällde praktiskt taget all utbildning i stridsledning ut i fält. I ett kartfodral medförde man aktuell karta. Meddelanden sändes på tråd eller på radio med dålig hörbarhet och dålig räckvidd. Ibland kunde man sända meddelanden också med ordonnans. Alla order gav man ute i fält och man pekade med hela handen. Det sägs att dagens utbildning är annorlunda. Man sitter inomhus och arbetar med datorer. Och istället för att peka med hela handen så pekar man med en datormus. Det är dags att göra inspektion. Major Bengtsson under övning med LTA med KU-elever och KST. Ja, god dag. God dag, god dag. Välkommen. Kan jag få en redogörelse för hur övningen är upplagd här? Jajamensan. Vi övar den här gången med en brigads område i Kristianstad-trakten nere i Skåne. Och det vi övar här inne i den här byggnaden, det är alltså då två stycken skyttebataljoner. Det är alltså infanteriförbanden det? Nej, det är mekförband med stridsvagnar som vi övar med, naturligtvis, eftersom det är det som vi har nere i, framförallt i södra Sverige då. Hopp. Och vi övar två stycken bataljoner som håller på nu att försvara mot luftlandsättning, alltså när fienden kommer med helikoptrar eller flygplan och landar. Ja. Vi övar även då två stycken haubitsbataljonsstaber. Artilleriförband. Artilleriförband då, ja. Av kaliber? 15 cm modell 77 då, som vi övar. Den modernaste pjäsen som vi har. Och de är grupperade var? De är grupperade i trakten av Kristianstad här då. Är det där uppe som artilleriförbanden är? Jajamensan, där är tre stycken möjligheter för det här bataljonser eller artilleribataljon att gruppera på. Och de skjuter då där som de här skytteförbanden vill att de ska skjuta. Och det är då bataljonsartillerigcheferna som talar om detta tillsammans med den chefen för de här MEK-bataljonerna. Jag såg här när jag kom in att du har ett antal datorer. Ja, många förresten. Kan jag få se på hur det ser ut i detaljer? Det kan du få göra, och det är då de som sitter som direkt underställda chefer till de här bataljonsledningarna. Men jag vill först se hur fienden spelar sig. Jajamensan. Den där kartan som han sitter vid nu, det är alltså, ja, jag kan se tydligt att det är Kristianstad Åhus-terrängen, det vill säga en bit av östra Skåne där nere. Jaha, finns det någon mera detaljrik karta över området? Ja, han kan ju gå på kartstorlek 100 000 som han nu skiftar över till här. Och då blir det i den upplösningen, då har man ju mindre bit av där man ser Kristianstad och Åhus nere i lägst ner på kartan. Och där kan han hålla på. Sen ute på de andra platserna som vi har så kan han också gå ner på ännu mer detaljerad karta. Spelar man in fiendens handlingsmöjligheter i det här då? Ja, här kan man då köra in fienden på olika sätt. Bland annat kan vi då göra överflygning med flygplan här nu som kommer in för att kunna landa till exempel då på Everöds flygplats. Kan man få se det nu? Jajamensan, det kommer alldeles strax. Jag ser att han får fram tecknet för flygen. Nu ska han mata han då in hur de ska flyga. Vilken väg de ska ta. Och det innebär att när han flyger där så ute på de andra spelskärmarna så ser då de som är grupperade med förband ute där. De ser då när de flyger över dem och kan rapportera in det till sin högre chef då. Då ska vi fråga er. Spelledaren som sitter, det är kapten. Major Lars-Göran Sundgren. Ja. Och elever inte? Inte elever, jag är övningsledare och systemledare där inne. Och spelar alltså fienden hela tiden? Ja, i det här spelet, ja. Beroende på hur de handlar ute i... Ja, beroende från övningsledaren, hur han vill få upp svårighetsgraden för de som är ute här, så spelar vi upp fiender på olika situationer. Då ska jag be att få titta på hur förbandschefen, bataljonschefen, infanteri eller den mekaniserade arbetar, liksom artillerichefen. Ja, och då får vi gå ut ur byggnaden. Och de sitter alltså ute i... I fordon typ de skulle ha i verkligheten. Här får vi nu spela med bandvagnar och terrängbilar. Annars hade de suttit i pansarbandvagnar, men det är ju bara ett surrogat. Alltså stabshytter? Ja, bland annat även med det artilleribataljonsstaben så sitter stabshytter. Sen sitter då MEK-bataljoncheferna sitter då i pansarbandvagnar. Ja, då går vi ut och tittar. Ja.
Innan vi går ut här så kan jag konstatera att ni kan följa utbildningen, vad de gör, framförallt ute i stabsytan från en tv-apparat här inne. Ja, det är en av de sakerna som vi har alltså en videokamera ute i hytten där vi då kan följa exakt vad som händer när vi spelar in i olika moment då. Och för att se om vi får den effekten på det här momentet som vi hade förväntat oss. Och hur de reagerar i olika situationer. Ja, och även då spela in då de order som de ger så att de sen kan få lyssna på de orderna och se hur blev ditt resultat av det här som jag nu sa. Då går vi ut och tittar på dem de facto. Ja. I den här bilen sitter alltså vem? Det sitter bataljonschefen för första MEK-bataljonen, Viktor Johan. Då ska vi tala med honom. Och det här är major, kapten. Major Christer Lindov. Jaha, som spelar alltså? Chef Viktor Johan, det vill säga första mekaniserade bataljonen i den mekaniserade brigaden. Vilka förband har majoren kontakt med? Jag har kontakt med mina kompanichefer, det vill säga två stridsvagnskompanichefer, två pansarskyttekompanichefer, trosskompanichefen och stabskompanichefen. Där utöver med artillerichefen som finns i vagnen där. Alldeles bredvid här. Ja, och brigadchefen naturligtvis. Till underlydande chefer, kompanicheferna, så sker alltså sambandet per radio. Ja. Och artillerichef. Alla från Urban, orientering. Urban skjuter nu in Z-Ivar mot flygplats Nedrud. Slut. Det är bara artilleriet som är inne, va? Ja, det är artillerichefen som orienterar övriga om artilleriets verksamhet. Vilken räckvidd har den här radion? Ja, vad brukar vi säga? 20 kilometer med goda förhållanden. Annars får det bli någon form av överhopning. Ja, det går ju, men tack vare att det är en ganska avancerad teknik med hoppfrekvens så ska det mycket till för att störa ut denna. Vad innebär hoppfrekvens? Det innebär att den byter frekvens vid ett antal tillfällen per tidsenhet. För att inte kunna avlyssnas då? Ja, första hand för att inte kunna spåras. Ja, då ska vi höra med artillerichefen. Tack så mycket. Artillerichefen, löjtnant Karp. Elev? Jajamän. Från Gotland? Ja, Asjö Visby. Vad gör ni i den här bilen? I den här bilen så leder vi understödet, så är artillerielden på bataljonen. Vad pågår för verksamhet just nu? Just nu så håller vi på och skjuter in en haubitsbataljon ner mot södra området för att vi ska förbereda ett anfall. Södra området? Var någonstans? Vi är i norra Skåne. Ja, det har jag sett på en karta tidigare. Vilka radioapparater? Ni har lite andra apparater än vad han hade inne hos skyttepatrullchefen. Samma radioapparat, bara att de sitter här under nu istället. Och här uppe har vi en panel för att sköta dem. För att slippa hålla på och gräva här nere. Har ni både telefoni och radio här, vad jag förstår? Ja. Det är väl en... Ja, här kan man koppla in telefon. Just nu för tillfället så använder vi en vanlig telefon, men möjligheten finns. Nu ser jag en dator längst in i bilen här. Ja. Vad har den för uppgift? Där skickar vi datatrafik mellan eldledningsgrupper och oss och sen upp till haubitsbataljonsstaben. Datatrafik, ja det förstår jag. Men vad är det för trafik? Det är eldsignaleringen, det säger att vi talar om var någonstans haubitsarna eller granatkastarna ska skjuta någonstans. Det är meddelanden om när de ska omgruppera, orienteringen om vad fienden gör och vad vi gör. Går den i klartext? Nej, den är skyddad och hoppfrekvens. Hoppfrekvens, precis som han hade det inne i sin? Ja, precis. Är det snabbsändning? Det är snabbsändning. Man knappar in meddelandet, sen trycker man sänd. Då trycker den ihop det och skickar det. Så att själva sändningen, det är bara någon enstaka sekund, va? Ja, ett par sekunder. Jämfört med om man skulle prata då så kanske det skulle ta en 10-20 sekunder. Vilka medhjälpare har löjtnanten här i bilen? Här har jag då mitt eldledningsbefäl närmast. Han styr mina E-grupper och granatkastare. Han ser till att det skjuts där jag vill att det ska skjutas. Längst in har jag min eldledningssignalist. Han skjuter så att säga rent tekniskt. Han knappar in var de ska skjuta på hans order. Får ni växla befattningar ni som är elever på skolan? Ja,
Vi har suttit inne i själva lednings- och träningsanläggningen måndag till onsdag. Och sen sitter vi ute från onsdag eftermiddag till fredag. Då ska jag gå ner och titta på hur det är på haubitsbataljonsstaben. De här två fordonen, lastbilar med stabshytte på, vad har ni där? Där har vi haubitsbataljonsstaben där ledningen av de pjäser som vi då skjuter med sker här inifrån. Och de står alltså någon halv mil ifrån där vi var och tittade hos artillerichefen. Ja, där har vi ett skjutavstånd på 20 kilometer och vi kan även få ut det till 25 när vi skjuter med baslös ammunition. Så ungefär en 15 kilometer bakom där de som vi precis besökte var. Hur pass snabbt kan de här omgruppera? Det tar, att få flytta den här bataljonen tar inte mer än max en timme från plats 1 till plats 2. Flyttar ni bägge hytterna samtidigt? Det är väl lite olika beroende på hotet och vad som ska utföras på nästa plats. Men det går att göra vilket som. Vad har ni i den vänstra hytten för någonting? Där inne från den hytten sker då stridsledningen av bataljonen. Typ det vi såg innan här som artillerichefen utövade. Vad har ni i den högra hytten? Och där sker då uppföljning av underrättelser, det vill säga vad fienden gör. Och då UH, det vill säga underhållet med mat och ammunition och allting sånt här. Då går vi in och tittar. Vad vi gör i stridsledningshytten. Sergius David. Alfons heter David. Gå ur och synk på Brigg TSD. Förbindelsen på om 2 minuter. Slutgång. Sergius David. Ja, det är mycket bra. Xerxes David, order, inta 5 minuters marschberedskap, kom. Du får inte riva den battförbandsplats du nu har upprättad i Zeta David 1, kom. Som orientering, i Zeta David 2 kommer du att upprätta den andra battförbandsplatsen. När den är upprättad, då kommer jag att ge order om rivning av den som finns i Zeta David 1. Kom. Slut kom. Från Zeta David. Fick du med upprättande av resten av kompaniet inne i bebyggelsen? Det tar jag när jag skickar. Okej. Okay. Xerxes David. Ja, tar slut. Vilken befattning har löjtnanten i den här övningen? I den här övningen så är det jag som leder striden här inne, eller rättare sagt är chef över hytten här. Alltså stridschef, och till min hjälp har jag en stridsledare som sitter här fast i luren som vanligt. Och sedan har jag en C-chef, och hans uppgift är att leda själva skjutningarna. C-chef? Centralchef. Vad betyder C? Centralchef. Det är han som sitter som spindeln i nätet mellan L-ledarna framme i terrängen och våra skjutande kompanier som står grupperade här ute. Nu sitter han med en dator där borta. Vad ser han på den? På datorn ser han i princip alla meddelanden som kommer in till den här hytten. Han kan plocka upp dem på skärmen, behandla dem. Han kan döpa om meddelandena om han vill att de ska gå till olika kanaler. Och sedan skickar han dem vidare via datorskärmen. Ni som sitter här, växlar ni befattning? Inte just nu, men vi har gjort tidigare under övningen. Så att vi går runt. Och ni är samtliga elever på högskolan? Samtliga elever, ja. Vad tycker ni om att den här typen av gör? Det här är det bästa vi kan göra. Förutom att vara ute med riktiga soldater. Det här ger väldigt mycket. Det måste vara bättre att vara ute i skogen där det är lite mer problem. Det är för sig så att det är bäst med soldater. Men så som det ser ut idag så är det här det bästa vi kan göra just nu. Löjtnanten var stridsledare, vad jag förstod det. Jag är stridsledare, ja. Vad gjorde ni nu? Vad var det för år? Ni skulle flytta någon förbandsplats och något annat. Ja, vi ska omgruppera hela bataljonen till ett annat område, och då har vi två sådana här battförbandsplatser, sjukvårdstält. Och då har vi den ena kvar upprättad, och så går vi vidare till nästa steg, upprättar en ny på en ny plats, och då när den är upprättad
Så då river vi den som finns på det här stället. Hur långt är det mellan de olika grupperingsplatserna här? Ungefär en mil. Av dialekten att döma så är löjtnanten från Norrbotten, men leder strid i Skåne nu. Går ja, det bra? Ja, det går fint. Det går fint. Då vill jag se lite grann på hur de arbetar inne i den andra hytten. Ja, här sitter en ensam man, elev. Löjtnanten är elev. Ja. Och uppgift? Jag är underbefäl på den här havsbataljonen. Underrättelsebefäl. Och tar rätt på vad fienden gör och... Jajamän, det är min uppgift att hålla reda på fienden. Och göra bedömningar vad han kan tänkas göra och så vidare. Löjtnant ensam i den här hytten? Ja, egentligen så är ju inte det så att säga. Men just övningstekniskt, övningsmässigt under den här övningen så är det. Har ni ritat in fiendens läge nu? Ja. Det har jag gjort. Fienden i området just nu är inte speciellt stor. Det röda tecknet där tyder på att... Ja, det var en luftlandsättning som skedde igår. Fienden luftlandsatt med fallskärm där. På slätterna? Ja. I närheten av Åhus? Jajamän. Sen har vi då också en luftlandsättning vid Everös flygplats här nere. Och vi har inte riktigt koll på exakt vilken styrka det är. Men det är också med fallskärm. Jag lyssnade på stridsledningsofficeren i den andra hytten. Han var order om någonting. Har det gått hit? Ja, det har inte kommit hit ännu. Asså? Nej. Har ni inte överhörning mellan hytterna? Det har vi, naturligtvis. Ja. Ska jag ta reda på det i så fall? Ja, en liten miss kanske. Ja, det kan det vara. Ja. Det får vi ta reda på naturligtvis. Ja, det här är alltså skjutande enhet. David Bertil heter den. Vad betyder det för någonting? Det betyder att vi är andra haubitskompaniet på en haubitsbataljon då. Och löjtnanten är elev här, står du? Jag är elev här på skolan, ja. Vad har ni? Ni lyssnar på radion just nu? Ja, just nu lyssnar jag av bataljonsstabens meddelande som skickas hela tiden på bataljonsledningsnätet då. Så att jag måste hela tiden vara med här och lyssna. Meddelande eller order? Meddelande och order, orienteringar och ordergivningar hela tiden på det här nätet då. Nu ser jag kartan, detaljkarta över Skåne här. Vad står det? Gumlösa. Gumlösa, ja. Var står det här förbandet just nu? Det här förbandet peka står... Peka på kartan, får se. Förbandet är grupperat då i området Gumlösa Sörby. Och vi har då högsta eldberedskap, vilket innebär då att vi ska kunna skjuta med våra sex pjäser omedelbart. I vilka riktningar ungefär? Vi skjuter i den här riktningen då. Östlig riktning mot Åhus trakten här då. Det var den luftansättning som jag såg på en karta någon annanstans här. Just det. Var får ni skjutorden? Är det på datorn det? Vi får det på den nya PPN, eller skeren här då, skjutelementräknaren. Får vi in alla de skjutorder som vi ska genomföra och så vidare. Och det är någonting som automat kvitteras och automat regleras också. Plottar ni in det för att använda ett modernt uttryck till pjäserna sen? Nej, det sker också med dataöverföring helt och hållet nu. Så att operatören här kollar bara vad som kommer in och så automatverkställs allting ner till pjäserna. Så löjtnanten är mer eller mindre bara en kontrollör men ingen manövermänniska? Det kan man säga. Här sitter löjtnanten som spelar vad? Jag spelar underställda kompanichefer till bataljonchefen. Två stridsvagnskompanier och två pansarskyttekompanier. Var är kompanierna grupperade någonstans? Vi har två stridsvagnskompanier grupperade norr om Åhus, ett pansarskyttekompani alldeles strax i Åhus och ett pansarskyttekompani en bit väster om. Och fienden då? Fienden har nu luftlandsatt ett kompani ungefär 2 kilometer norr om ett av mina pansarskyttekompanier. Var är du? Det var det väl löjtnant Pelle Månus? I den takten, jajamän. Jag var hos artilleriet. Skjutande enheter, de har skjutit in sig, säger de. Är det mot det förbandet, fientliga förbandet, tror? Ja, det är troligt. Vad ska ni göra med skyttekompanierna och stridsvagnskompaniet nu då? Nu kommer jag dra mina plutoner och gå upp mot det pansarskyttekö eller mot det luftlandsatta kompaniet. Och förhoppningsvis så kommer bataljonschefen att ge ett av stridsvagnskompanierna också uppgift att gå ner och anfalla det här luftlandsättningen. Har löjtnant, vilken order har löjtnanten fått alltså? Hittills? Vi är bara utgångsgrupperade för försvar mot lufttrupp, alltså mot luftlandsättningar. Och nu kommer vi få
troligtvis få order att gå mot den här luftlandsättningen som just har satts. Ja, artilleriet har skjutit, men ni har eget så kallat bataljonsartilleri också. Det är GRK, granatkastare. Ja, precis. 12 cm granatkastare. Var är de grupperade någonstans? De är grupperade i princip samma område som pansarskyttekompaniet här nere. Når de fienden? Söder om, i den här linjen. Når de fienden från sin gruppering? Jajamän, det gör de. Då ska vi gå och titta på dem då. Tack så mycket. Tackar. Ja, här sitter tydligen GRK, granatkastarchefen. Ja, han spelar då granatkastar och han spelar granatkastar både mot Viktor Johan och Viktor Ludvig. Bägge skyttebataljoner. Jajamensan. Ja, han är tydligen väldigt hårt upptagen. Var är han grupperad? Han är grupperad med de delar som tillhör Viktor Johan vid trakten av det skyttekompaniet vid Gärdköpinge. Och han är grupperad med då de andra granatkastarna uppe vid Vinslöv här uppe. Ja, det är precis som skyttekompanichefen pekar på alldeles nyss. Ja, ungefär på samma sätt. Ja. Tack så mycket. Ja, nu är vi åter här och tittar på fiendens spelläge. Kartan som vi ser nu, det är alltså Everöd ser jag. Den ligger söder om Kristianstad och så ser jag också Yngsjö som ligger ut mot kusten. Det är alltså här inom det här området som är spelet. Vad ska hända nu här? Nu håller fienden på luftlandsätter runt Everöds flygplats. Det är de som jag ser och där. Vi har lagt ut ett kompani där och vi har lagt ut ett kompani till vänster och vi kommer lägga ytterligare ett kompani nere mot Everöds flygplats. Och det är det ni pekar ut med den så kallade datumhusen här. Ja. Två fientliga. Vet från och med nu bataljonschefen? Ja, nu tar det ungefär 10 sekunder så har systemet uppdaterat det här så att alla som spelar då skyttekompanier i det här området ser den här luftlandsättningen på sina skärmar och sen anmäler de ut till bataljonschefen som övas. Så får han ta någon form av beslut för att antingen bekämpa de här eller sätta in artilleri eller annat. Ja, tack så mycket. Ja, nu har vi nått till den punkt då vi ska lämna våra intryck av den här inspektionen. Jag frågar först övningsledaren, major. Gunnar Bengtsson, vad är de egna intrycken? Ja, jag uppfattar det som att det går ganska bra det här. Det är ju elever som är ganska nöjda i situationen, men i huvudsak går det bra. Och vi övar då ledningsmetodiken. Jag bedömer att det är en bra övning detta. Ja, som före detta officer så vill jag ge mina egna intryck av den här så kallade inspektionen. Jag är imponerad av det sätt som eleverna arbetar. Och ert sätt att arbeta också gentemot eleverna sker på ett lätt och ledigt sätt. Ni är du med varandra, men jag hoppas det fungerar i alla fall fast ni är kamrater så att säga inom tjänsten. Ni har en stor skicklighet när det gäller att följa med på datorer. Och jag tror att det är till fromma för utbildningen. Vad jag kanske saknar lite grann egentligen, det är, eller frågan är för, kommer ni att ha någon utbildning ute i skogen så att säga när påfrestningarna kommer i form av snö och kyla och dåliga sömn? Vi kommer att ha ungefär en månad där de kommer att vara ute i skogen och öva med då skarpa förband med soldater och riktig materiel. Och jag förstår också att med hänsyn till den ekonomi som är nu ni inte kan skjuta i den omfattning som man skulle vilja göra. Inte så mycket som vi egentligen hade önskat, men det är nog så att det är en tillräcklig mängd för de här eleverna att avgälla. Då säger jag tack för den här stunden på officersgruppen. Tack så mycket. Tack så. På lågprismagasinet på Drevsta kan du just nu göra följande fynd. Eller vad sägs om en ståltermos för bara 99 kronor. Eller några läckra kakor, hela 400 gram, för 9,90. Ordinarie pris 20 kronor. Eller är du godissugen? Här kan du välja bland 80 sorter som kommer direkt från gottefabriken. För endast 4,90 hektar. Alltså just nu hos lågprismagasinet. Välkomna! Kristinehamns budtjänst utför alla slags budkörningar inom stan. Vi hämtar och lämnar paket till exempel SJ och Posten. Vi skräddarsyr naturligtvis lösningar för ert företag, allt efter behov. Vi gör även dagliga turer till Karlskoga. Du når oss alltid på telefon 070
65 82 191. Gör som IFK Ölme, ät på Valentino. Just nu hos Karab, Mitsubishi Galant, våran storsäljare. Ett paket för 7900 kronor är Mitsubishis klimatanläggning, helautomatisk klimatanläggning. Ordinarie pris 14 900. Välkomna till Karab.